Bernt Ljung sparkar ut 3 minuter före halvtidsvilan. AIK i svarta tröjor. Och vilket mål av Thomas Bergman i den 42 minuten. Vi har tidigare sett allsvenskans snabbaste mål. Det här kanske är årets mål så här långt, åtminstone från långt håll. 20 minuter in i andra halvlek. Fint AIK-spel. Göran Göransson hittar Thomas Lundmark. Och 2-0 för AIK som också blir slutresultatet. Först Bergman som hittar Göran Göransson. Lundmark springer. Och det är inte offside trots att Hammarby-spelarna viftar. Och AIK vinner med 2-0. Spelet var jämnt men AIK var effektiv.